God morgon, god morgon. Här är hemma hos... Hemma hos mig. Klockan är 10:11. Det är några jävla as här nere som... Jag vet inte vad ni hör det här. Jag skulle vara så. Vad skulle du vilja gå dit och skrika? Bara sova här. Vad ska ni gubbe göra? Nu får det vara nog! Ja, jag är med nu. Jag vill bara säga hej. Yeah.